I'm fine. Muli buanji. You do look fine. Tiri bueno. Yeah. So you're selling tobacco? The tobacco. Okay. Yeah. And also the sniffing tobacco, can you show it? It's here. No. Yeah. Can you test it first? You can try it, yes, sir. Yeah. You can try it. Try to test it. It's too much. It's too much. Du får inte ta sådär mycket. Du bara drar i det som koks. Ja, it's strong. I still got home from last time. Yeah, you remember. Yeah. Thank you so much. God morgon. Nu är det söndag. Nu är vi lite på en promenad. Här ser vi efter vägarna. Säljer de lite träd och sånt och majs man kan köpa. Här går Linnet och pappa. En random hund som följer efter oss och lilla Lilo. Jag kör glän och går i koppel. Det är inte det lättaste, men det är en fin dag här. De ropar efter Lilo-barnen. Lilo är den kändaste hunden här i stan. Det är lite roligt. Nu kommer Lucky och hämtar hunden som inte ska följa med oss upp på berget här i alla fall. Jesper går över vägen här. Och här är ju nyheterna för dagen då. Breaking news, Jesus is coming soon. Hello guys, how are you? Morning. Där är berget vi ska gå upp för. Nu är vi på väg här upp för berget. What was the name, Linnet? Kanninginja. Det är ett heligt berg. Så att folk vallfärdar upp hit för att be. Så att det är varmt ute så att vi kommer väl vara helt genomsvettiga och brända, men det blir kul. Yeah, I see. Oh. Yeah, you can see that people have been sitting here for a lot. And you see rooms for people. Yeah. Lite. Kommer vi upp här lite. Väldigt, väldigt vacker utsikt här. Men vi har lång bit kvar att gå. Här sitter de. We made it to the top. Pappa. We're going up there on that hill. It's very beautiful and it's so hot. Small hills. Här är vi uppe på berget. Jättevackert, det är jättelugnt här. Men det är också jättevarmt. Så nu får vi se hur solbränd man blir idag då. Men det är bara att hålla ut. Nu tar vi en liten paus här. Äter lite mandariner. Den fina granen. Det är myror här. Pappa är arg. Det är apor här uppe i trädet. Lilo, vår hund letar efter dem. Where? Ah, där springer den. Jag vet inte om ni ser det här, men här har vi aporna. Ja, så här står det på den här skylten. Tre saker som Gud aldrig har sett. Så här låter det från, det här är en hemmabyggd kyrka. Här har vi en vanlig buss i Afrika. Det är en miljon människor. Hello guys! How are you? God morgon. Vi är på väg in till lilla staden Misuse här som ligger utanför där vi bor. Vi har en fullspäckad dag full med aktiviteter vi ska göra. Sen ska vi som sagt gå och fixa visum till mig också. Eftersom jag är fortfarande här olagligt och deras system funkar inte när jag kom till flygplatsen. Så visum ska vi fixa och då ska vi åka förbi en liten butik här så jag ska köpa lite fikabröd åt personalen. Också som en liten muta så att det ska gå snabbare, så förhoppningsvis går det bra. Sen ska även jag åka och vaccinera mig här. Det finns ett vaccincenter
lite utanför staden. Alla människor här omkring liksom, de har möjlighet att vaccinera sig. Men många är rädda för vaccinet. De är rädda för vaccinet än vad de är för corona. Så det är inte så många som tar det. Och det är lite synd. Men så, det är bara så det är här liksom. Men alla turister som kommer hit får vaccinera sig. Så att det är boken ner, det är gratis. Och det är väldigt seriöst liksom. Så att det känns skönt att få sin första dos då. Ska vi åka ut och ta ut pengar? Det är någonting man måste göra här hela tiden också. Arbetarna ska betala. Man ska betala för material hela tiden. Allting är med cash hela tiden. Det funkar ingen med kort. Så att det är alltid ta ut pengar, ta ut pengar, ta ut pengar. Ska vi åka hämta lite toaletter och lite handfat och sånt som pappa har beställt. Och ska vi köpa lite bärs och lite sånt där så vi har hemma också. Så att vi har en fullspäckad dag. Och så här ser det ut då i staden nu när vi kör. Lite soligt, lite molnigt. Klockan är nästan 9 här så att ja, folk är på väg. Cykeltaxi är där, folk är på väg till jobbet. Nu håller vi på att köpa lite mutfika här. Lite läsk och lite bröd. Jag har linnet här inne på den stora butiken. Nu sitter vi här och väntar på att chefen ska komma. Här sitter Linnet och pappa. Så, nu har vi varit på migrationsverket, höll jag på att säga, i Malawi. Men de har inte kommit riktigt än, klockan är 10:30. Så vi kan komma tillbaka om en timme ungefär. Och nu ska vi ringa till Kenya och då måste man ha bandarus. Och då går man så här och köper det. Vi ska se här om jag kan vända. Så. Så här ser det ut. Jag går Linnet och köper bandarul. Vi måste ringa till Kenya så att Linnet vill söka sitt visum också till Sverige. Till deras visum. Och så går hon och köper så här. Och så är det skraplotter och så lägger man in det på sin telefon. Och så är det klart. Där har man köpt. Thank you. Så ser det ut här nu. Nu har jag precis fått mitt visum. Så nu får jag vara här lagligt. Så det är jätteroligt. Tog någon timme sådär, men nu har jag alla stämplar och allting jag behöver. Och nu är vi på väg till sjukhuset där jag ska få min första dos av AstraZeneca, tror jag att det blir. Vi ska vaccinera oss. Som ni ser så är det helt fullt på vaccinsamtet. Många som vill ta det just nu. Så att det är spännande. The needles are new and fresh. You opened it now. Yeah, you opened it right now. Yeah. Is this the AstraZeneca? Yeah, it's AstraZeneca. Yep. Expiring date 27/06/2021. Yep. Yeah. Thank you. Welcome. I'm ready. Okay. So yeah. Where do you want to take it? Yeah, there. Okay. Now it's over, Jesper. Now it's over. Mm-hmm. Har du vaccin? Yeah. Nu är vi på Hardware Market här. Och ska titta lite på, vad är det vi ska leta efter, pappa? Vi ska hämta våran Röris. Här är elmaterial. Elmaterial. Allting finns, han märker mycket kul. Vad har du nu? Hello, how are you? Du kunde ju ha köpt alla dina verktyg här, pappa. Varför skulle jag ta med en massa till dig för? Här har jag blivit skamban bara. Ja, ja. Yes, yes. How did you find this plumber all the way inside here, Papa? It was Sheena's friend that is a plumber. Uh-huh. And she said he's very trusting and good plumber. Okay. He tried it. Yeah. Did you bring up the bike? How do we check out for the material? Elmaterial. Kungas sister.
Fan, ni måste ju ha haft med henne när ni gick första gången. Ja, här har du Elmas här. Ja, lite cool supplies. Ja. Where is our plumber, pappa? Här. Is this our plumber? Yeah. You want the plumber? Yeah, what's it here? Hey, those two boys are plumbers. Yeah, where are you? Now I recognize. How are you? Here's the plumber. Come and talk to me. Nu står vi utanför VVS-butiken här i staden i Musiksy. Vi ska hämta våra toaletter och lite handfat och sånt. Och här är våran bil. Den har jag inte visat än. Så här ska vi lasta in den. Det är också en Toyota Land Cruiser. Vi har alltså två bilar nu i Afrika. Här är pappas och Linnets logo. Las Africa. Linnet and Stellan Africa. Try to save a life. Så här ser bilen ut. En bra. Den är bra. Det är en diesel, turbo. Det är lite elfel på den och sånt. Men den funkar bra. En snorkel. Men den är Tanzania registrerad då. Så att det är lite svårt att ha den här inne. Här kommer de med toaletten. Där uppe är Linnet och pappa. What are you looking for, pappa? Papaya! Papaya! Avocado! One? How many are you supposed to take? Yeah, wait, we can take down 5, 6, 7. Seven, are you going to finish all of them? Not today, but we have. That's enough, Mr. Stella. Oh, Paula. You want to remove my hat? Not that one. No, yes. No, yes. Are you ready for that? Okay. Kolla på storleken på de här alltså. Are you gonna be able to come down, pappa? Yes, I follow the rules. Was that for Lilo? No. Good catch. Så här man får göra för att plocka avokado alltså. Ja, om den förklarar, när man trillar ner på marken så tappar den smaken och blir tur. Ja, man måste fånga den liksom för att, ja, den blir dålig. No, you're not. You just did it. Yeah.